morfar och skiva. Oj. Och den till Vincent. Varsågod Vincent. Vincent, det var ju till dig. Vincent. Paket. Oj. Lite stort Tack så paket. mycket. Lite stort paket. Och lägg ner det där. Sen har vi God Jul Vincent igen. Nämen. Önskar Bella och Ted. Vincent igen. Nej, Vincent. Varsågod Vincent. Vincent. Gå till tomten nu. Han har ju paket till dig. Varsågod Vincent. Kan tomten få en kram av Vincent? Och få tomten en kram. Har vi kramat tomten? Man måste krama tomten. Oj. Hoppla. Och God Jul Vincent önskar Kiva. Varsågod Vincent. Ännu mer paket. Vincent, Vincent. titta på tomten. Han har ju paket till dig. Vincent. Oj. Men titta där, tomten håller paket till dig där, Vincent. Varsågod Vincent. Tack, tack, säger man då, Tack så tomten. mycket, säger man. Ja, Anna paket.